Tjena, det var Daniel här på DG Solfilm igen. Nu har vi gjort ett nytt wrappingjobb igen. Dacia Duster som fick Arlons gröna med lite pearly. Som vanligt så får ni följa med hela processen när vi demonterar, monterar filmen tills att den är klar med lite close-up bilder i slutet. Hoppas att ni tycker om videon. Always have to be. I'm on the run from being happy.